Mara Gomara, Route 66. Korrekt. Nu kör vi Route 66. Metropolen i Flen. Här finns det mycket att titta på. Jag köpte lite parkeringsvakt. Nu jävlar, nu är det kris. Nu åker de på böter, vet du. Man måste sätta på lappjävel, vet du. Det var nog jag var, vet du. Det är en ny firma, vet du. Det är inte Securitas längre. Fan vad sned man skulle bli om man var på apotek och så fick en lapp för att man satte dit den där tiden. Varma skulle bli. Fan varma skulle bli. Jag skulle koka i en, vet du. Mellanhänder, parasiter som springer och lappar bilar. Helt utan onödig, alltså det inte finns något behov fört. Det är som med sjukhus, med alla sjukhus en gång i tiden. Då såg jag den där vakten, jag är inte van, jag bor på landet. Jag hade tagit ut pengar också på den tiden. Han kunde ha sagt till mig, lappa bilen, i helvete, han klog på, vet du. Och jag hade varit, fan så förbannad jag varit. Det var ju fullt med tomma parkeringar också. Securitas. Skitfirmer. Det är sådana som poliserna går nu. De är privata nu. Pinkerton. Då får vi betalt. De byter de yrke. De byter arbetsgivare. De startar eget. Jag jobbar för Pinkerton. Larry Kent. Håller på och kollar efter grabbar som är ute och vänstrar. Filmar dem. Amerikanska modellen rakt av. 10 dagars semester och sen får du ta på sjukdagarna. De firmerna är ju här nu. Amazon. Och borgarna står och tar emot dem. För de sitter i deras styrelser. Förjävligt. Helt sjukt. En borgarbracka sitter i bolagsstyrelsen för Amazon och sen för vad fan de heter, de här riktiga skitfirmerna. Vad fan de heter. De kommer ju hit hela tiden. Det finns inget bättre än att investera i svenska skolor. Svenska skolor tar inga risker heller. Fink heter han, BlackRockan. Sen köper de ju upp massa fastigheter nu för de vet att här kan man få, här får man pengar. Inga problem. Den värsta fastighetsköparen, han lämnar ju landet nu. Han håller på i de stora städerna. Han köper upp fastigheter, renoverar dem och så tar han hutlöst betalt. En svensk jävel. Han hade eget flygplan och han var ju på Bromma larvade sig och gled runt med sina flygplan och flina. Han bor väl i Paris nu. Det är alltså en svensk. Jo, de tillhör ju ett eget släkte, svenskarna. Ända sedan Axel Oxenstierna, säger Carl Norberg. Lyssna på Norberg, han vet. Han bor i Smeten där uppe. Han bor i Tungelsta förresten. Han vet vad som pågår. Fisken har ruttnat från huvudet för många år sedan. Det är därför vi har kungahuset kvar också. För att legalisera de här jävla oligarkerna. Sen såg vi vad ryska oligarker hade skott sig på sig på så här kort tid. Vad tror du de svenska har gjort då? Sen före första världskriget, de skapade det jävla världskriget också. Tillsammans med massa oligarker. Dixon och gänget, Dixon, träbaroner. Krygers gods, stöldgods, det snodde de ju också. Och sen satt de i de här jävla rasgeologiska jävla sekterna också. Där satt ju den där Knut Wallenberg. Han satt ju som rasgeolog. Han då inte undra på att den här Peter eller han Jakob, han är ju järnvaskad. Peter var i Sydafrika. Det är stor risk för att han var med och mulade Dag Hammarskjöld. För att gruvorna i Sydafrika, de var viktiga för Wallenberg. Vi levererar ju borrar och sånt, utrustningar till engelsmännen och boerna. Det är samma jävla skitfolk allt överallt där alltså. Cicerots Rhodesien. Cicerots.
Där fanns det inga arbetsbestämmelser, utan det var ju gratisarbete rakt av. Det är fortfarande nästan i gruvorna i Sydafrika. Slagghögen i Johannesburg. Det är guldgruvor där har varit i Johannesburgområdet. Det är fullt med uran och skit i de där slagghögarna. Det skulle faktiskt engelsmän och svenskar och holländare och sånt där jävla pack som exploaterar de där gruvorna få betala för. Men det finns inga sådana spelregler. Det är deras förfäder som har gjort de där slagghögarna. Ansvar, ansvar. Anders Wall exempelvis, en liten sån här knappadel. Han ägde Hälleforsnäs bruk. Vem tror ni fick betala sen för saneringen? Vilka fick betala för saneringen? Inte var det de fina riksdagsleverantörerna från borgarna i helvete. Det fick det svenska folket betala. Flens kommun också antagligen. Den nackdelen med att ha såna jävla pack som styr världen. De skiter fullständigt i miljön. 100%. Det är ett sätt att leva, det sa George Bush. Det amerikanska sättet att leva, det är okränkbart. Det är därför de har monroddoktrinen i Europa också nu. Om de känner sig hotade, då kommer de hit med truppet. Och SAS nu. Nej, de har grejerna i USA nu. Så de klarar sig från konkurs, vet du. Det är väl Lockheed Martin och sen är det väl Boeing. Sådana här militära jävla bolag som ska hålla igång SAS nu. Och piloterna har inte en chans. De drev ju dem i strejkfällan. De har blivit lurade i strejkfällan. Så det kommer att bli lågprisflyg i hela världen nu. Och det är det redan. Första klassbiljetterna betalar andra klass. Det är som Qantas Australien. Så första klassbiljetten kostar pengar. Gull, vet du, fina stolar. Packet sitter där och groggar. Och sen betalar de pengar, för de har så mycket pengar så det spelar ingen roll för dem. Så de andra klasspassagerarna ska då flyga till Perth, till den där jävla fångön. Fångön Australien. Tasmanien. Och sen nu är det översvämningar där, men det skiter de i också. För att de är de största jävla stenkolsleverantörerna på jorden, det är Ossis. De lever på stenkol, koks på måna. Och deras jävla eukalyptusträd sätter de överallt med. Det brinner som fnösker, den jävla skiten. Eukalyptus. Jag såg det i Indien, fanns eukalyptus. Odlingar. Ja, de får väl ut någonting av eukalyptusoljan. Ja, det har blivit en ny regim. De har fått ny ledelse nu i Australien. Det finns en hopp. Det är kelterna, vet du. Ja, sant. Men kanske de får loss Julian Assange. Han sitter i sådär jävla högriskfängelse, typ Guantanamo Bay i London. Och inte ett ljud ifrån svensk jävla, vet du. Det bara slickar röv hela tiden. Det är vi som har satt dit honom också. Kola med papper på. Det är fan. Vad säger du det? Jag har ingenting att rätta upp sig på. Det är läget, världsläget. Fribacken har tänkt till lite. Här ligger det något. En nyckelknippa. Fan var det?